Lektion 1. Den saknade ryggsäcken. Jag verkar ha tappat bort min ryggsäck. Det är en svart ryggsäck med en laptop inuti. Har du sett det här omkring? Det låter viktigt. Jag hoppas att jag inte glömde den i biblioteket. Jag studerade där tidigare. Biblioteket kan vara ganska kaotiskt. Det är lätt att glömma saker. Precis. Jag minns att jag lade ner den medan jag antecknade. Kanske borde vi gå tillbaka i samma spår. Det kanske kan hjälpa dig att minnas. Det är en bra idé. Jag börjar med biblioteket och kollar sedan kaféet. Jag gör det i sällskap. 2 par ögon är bättre än 1. Tack. Jag uppskattar din hjälp. Jag skulle vara vilsen utan min laptop. Det är viktigt, särskilt med tanke på alla uppdrag vi har. Ja. Att förlora den vore en katastrof. Jag har sparat alla mina projekt på den. Låt oss hoppas att vi hittar den snabbt. Den ligger förmodligen bara någonstans. Jag kan bara föreställa mig paniken om någon annan plockade upp den. Det vore synd. Vi borde fråga runt på biblioteket först. Bra tänkt. Jag ska fråga receptionen om någon har lämnat in den. Jag ska hålla ett öga på dig medan du gör det. Tack. Det känns bättre att veta att du hjälper. Här gäller det att hitta sin ryggsäck och förvara den säkert. Ja. Låt oss lösa detta mysterium tillsammans. Lektion 2. Smarta shoppingstrategier. Jag har en shoppingtur planerad för den här helgen. Det låter spännande. Har du någon plan? Nåja, jag gör alltid en lista och håller mig till den. Det är en bra strategi. Den hjälper mig att undvika onödiga köp. Precis. Utan en lista tenderar jag att bli distraherad av glänsande saker. Jag kan relatera. Det är lätt att bli distraherad i butiker. Vad brukar du ha med på din inköpslista? Jag prioriterar det nödvändigaste först, som matvaror och hushållsartiklar. Smart tillvägagångssätt. Jag glömmer ofta det viktigaste om jag inte skriver ner det. Det är också bra att kolla ditt skafferi innan du gör listan. Det är ett bra tips. Det förhindrar att man köper dubbletter. Ja. Dessutom kan det spara pengar i längden. Har du någonsin handlat utan en lista? Jag har, och det var kaotiskt. Jag köpte saker jag inte behövde. Det låter frustrerande. Jag föredrar en mer organiserad upplevelse. Håller med. Att hålla sig till en lista gör shoppingen mindre stressig. Lägger du till några roliga saker på din lista? Ibland. En liten godbit till mig själv kan vara en fin belöning. Det gillar jag. Det gör shoppingupplevelsen trevligare. Här gäller det att handla effektivt och undvika impulsköp. Ja. Låt oss planera våra listor noggrant och njuta av vår resa. Lektion 3. Naturens skönhet.
Det doftar underbart i blomsterträdgården, eller hur? Ja, verkligen. Doften är så uppfriskande och upplyftande. Jag älskar hur färgerna sprakar runt omkring oss. Titta på de röda och vita blommorna. De är fantastiska. Kontrasten är helt enkelt vacker. Jag tror att det är tulpaner. De påminner mig alltid om våren. Ja. Tulpaner är så glada blommor. De lyser upp vilken trädgård som helst. Har du en favoritblomma? Jag älskar solrosor. De ser alltid så glada ut när de står inför solen. Solrosor är fantastiska. De får alla att le. Vad sägs om dig? Vilken är din favorit? Jag älskar rosor. De är klassiska och har en så härlig doft. Rosor är tidlösa. De symboliserar kärlek och skönhet. Det är intressant hur blommor kan förmedla känslor. Absolut. Varje blomma har sin egen betydelse. Har du någonsin provat att odla dina egna blommor? Det har jag. Det är givande att se den blomma efter att man tagit hand om dem. Det låter underbart. Det borde jag också prova. Det borde du definitivt. Trädgårdsskötsel kan vara ganska terapeutisk. Här är det dags att njuta av naturens skönhet och den glädje den ger. Lektion 4. Projektplanering. Jag tror det vore toppen om vi kunde slutföra allt inom 2 veckor. Jag håller helt med. Den tidslinjen skulle hålla oss på rätt spår. Ja. Det ger oss tillräckligt med tid att ta itu med eventuella oväntade problem. Precis. Vad tycker du att det första steget borde vara? Jag föreslår att vi beskriver våra huvudmål och deadlines för varje uppgift. Det låter som en gedigen plan. Tydliga mål hjälper oss att hålla fokus. Dessutom bör vi tilldela varje TIA-medlem ansvarsområden. Ja. Alla behöver känna till sin roll för att undvika förvirring. Jag kan hantera budget och resursfördelning. Perfekt. Jag kommer att fokusera på marknadsföringsstrategin. Toppen. Vi borde också schemalägga regelbundna avstämningar för att övervaka framstegen. Det är en klok idé. Kommunikation är nyckeln till framgång. Finns det några potentiella utmaningar vi bör förutse? Jag tror att vi kan stöta på vissa förseningar med externa leverantörer. Det är en möjlighet. Vi borde ha en reservplan redo. Håller med. Att förbereda sig för det oväntade kommer att hålla oss i framkant. Om vi kan hålla igång den här takten är jag övertygad om att vi kommer att lyckas. Ja. Låt oss sikta på att möta vår deadline med glans. Här är 2 produktiva veckor och ett lyckat projekt. Lektion 5. Fitnessrekommendationer. Jag har funderat på att förbättra min träningsrutin. Har du några bra förslag? Absolut. Vad sägs om att integrera lite konditionsutrustning i dina träningspass?
Det låter som en jättebra idé. Har du några rekommendationer? Jag skulle föreslå att du börjar med ett löpband. Det är mångsidigt och lätt att använda. Det gillar jag. Promenader eller löpning kan verkligen öka min uthållighet. Ja. Dessutom kan du justera hastigheten så att den passar din konditionsnivå. Hur är det med motionscyklar? Jag har hört att de är effektiva. De är fantastiska. Cykling är bra för att bygga upp benstyrka och uthållighet. Jag tycker om att cykla. Det känns ibland mindre ansträngande än att springa. Precis. Du kan också titta på program eller lyssna på musik medan du cyklar. Det gör det roligare. Finns det andra alternativ du rekommenderar? Vad sägs om en elliptisk maskin? Den erbjuder ett träningspass med låg belastning. Det låter bra. Jag vill skydda mina leder när jag tränar. Crosstrainers är perfekta för det. De ger också träning för hela kroppen. Jag uppskattar dina förslag. Jag ska definitivt överväga dessa alternativ. Glöm inte heller roddmaskinerna. De är utmärkta för konditionsträning och styrketräning. Det är en jättebra idé. Rodd tränar flera muskelgrupper. Ja. Det är ett roligt sätt att förändra sina rutiner. Här gäller att hitta rätt konditionsutrustning och uppnå våra träningsmål. Lektion 6. Rensa ut med mening. Jag har bestämt mig för att rensa ut mitt utrymme. Det är dags för en förändring. Det låter som en jättebra idé. Vad ska du göra med de saker du inte längre behöver? Jag brukar skänka en del till välgörenhet, sälja annat online och återvinna resten. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det känns bra att ge tillbaka. Precis. Att donera hjälper behövande och frigör plats för mig. Jag älskar det. Hittade du något intressant när du sorterade? Jag hittade faktiskt några kläder som jag glömt att jag ägde. Det är alltid en trevlig överraskning. Ska du behålla dem? Vissa, men andra tror jag att någon annan skulle kunna uppskatta mer. Det är ett genomtänkt beslut. Att sälja online kan också vara givande. Ja. Det är som att ge saker ett andra liv samtidigt som man tjänar lite pengar. Dessutom minskar det avfall. Återvinning är en viktig del av processen. Absolut. Jag tror på att vara ansvarsfull med det vi inte längre använder. Och det känns tillfredsställande att se ett snyggt utrymme efteråt. Jag håller med. Ett rent utrymme kan vara så uppfriskande för sinnet. Så, när planerar du att börja den här utrensningsresan? Jag börjar i helgen. Vill du vara med? Jag skulle gärna vilja hjälpa till. Tillsammans kan vi göra det roligt. Här gäller det att rensa ut med mening och göra positiva förändringar. Lektion 7. Förberedelser inför ett äventyr. Jag tycker att vi ska ha bekväma skor på oss när vi vandrar. Det är en utmärkt poäng.
Bekväma skor är avgörande för en lång dag. Och vi får inte glömma att packa med solskyddsmedel. Solen kan vara ganska stark. Absolut. Jag tar med mig en hatt också. Det ger extra skydd. Bra idé. En hatt kan hålla oss svala och skydda våra ansikten. Tycker du att vi borde ta med oss snacks också? Ja. Hälsosamma snacks håller energin uppe under vandringen. Jag kan packa lite granolabars och frukt. De är lätta att bära med sig. Perfekt. Jag tar med mig några vattenflaskor för att hålla mig hydrerad. Vätskebalans är nyckeln. Vi vill inte känna oss trötta. Har du kollat väderprognosen för idag? Det gjorde jag. Det ser ut att bli varmt och soligt, så vi är förberedda. Det är bra att veta. En solig dag är en fantastisk vandringsupplevelse. Jag kan knappt vänta med att utforska stigarna och njuta av naturen. Jag med. Det är alltid uppfriskande att vara utomhus. Här väntar en dag fylld med äventyr och vacker natur. Ja. Låt oss få ut det mesta av vår vandringstur tillsammans. Lektion 8. Tacksamhet för nya början. När jag sitter här känner jag mig tacksam för så många välsignelser. Jag håller helt med. Vi borde tacka Gud för att han ger oss mat, tak över huvudet och religionsfrihet. Absolut. Det är grundläggande behov som vi ofta tar för givna. Och låt oss inte glömma de vänliga indianerna i detta nya land. Ja. Deras gästfrihet har gjort vår övergång mycket enklare. Det är glädjande att se hur de delar med sig av sina kunskaper och resurser till oss. Deras generositet förhöjer verkligen vår upplevelse här. Jag uppskattar att lära mig om deras seder och traditioner. Jag med. Det berikar vår förståelse av det här landet. Det är fantastiskt hur mycket vi kan lära oss av olika kulturer. Ja. Varje dag ger nya möjligheter och upplevelser. Jag känner mig välsignad som får den här chansen att utforska och växa. Tillsammans kan vi omfamna dessa möjligheter med öppna hjärtan. Här gäller det att vara tacksam för allt vi har och för resan framöver. Ja. Låt oss fortsätta att värdesätta våra upplevelser och de människor vi möter. Lektion 9. Att välja rätt boende. Har ni funderat på om vi ska hyra boende eller bo på vandrarhem när vi planerar vår resa? Jag har funderat på det. Jag föredrar dock ett bekvämt hotell nära stadens centrum. Det låter trevligt. Ett hotell kan erbjuda fler bekvämligheter och komfort. Precis. Jag tycker om att ha en ordentlig säng och rumsservice när jag reser. Jag förstår det. Vandrarhem kan vara roliga, men de kan också vara bullriga. Ja. Vandrarhem är bra för att träffa människor, men de saknar avskildhet. Ett hotell erbjuder en mer avslappnad miljö, särskilt efter en lång dag av utforskande. Precis. Jag gillar att veta att jag kan varva ner i ett mysigt utrymme.
Vilken typ av hotell har du i åtanke? Jag föredrar ett med bra recensioner och en trevlig frukost ingår. Det är ett smart val. Frukost kan spara tid och pengar. Absolut. Dessutom är det viktigt att börja dagen med en bra måltid. Har du kollat några specifika hotell än? Jag hittade några alternativ som ser lovande ut. De är välbetygsatta och centralt belägna. Toppen. Om de håller sig inom vår budget är jag helt för det. Jag skickar dig länkarna så att vi kan diskutera den vidare. Perfekt. Här gäller det att hitta det perfekta boendet för vårt äventyr. Lektion 10. Campingäventyr. Jag kan inte fatta att vi campade i 3 dagar förra helgen. Det var ett sådant äventyr. Jag hade en fantastisk tid utomhus. Familjen Brigt hade med sig det stora tältet, vilket var perfekt för oss alla. Ja. Det var tillräckligt rymligt för att alla skulle få plats bekvämt. Jag uppskattade att ha utrymme att röra mig på. Det gjorde stor skillnad. Och utsikten från vår campingplats var fantastisk. Solnedgångarna var hisnande. Absolut. Jag har aldrig sett sådana färger på himlen förut. Minns du berättelserna vi delade om lägerelden på kvällarna? Hur kunde jag glömma det? De var jättekul. Jag har aldrig skrattat så mycket. Det var trevligt att knyta an till varandra över berättelser och esmores. På tal om esmores, de var utsökta. Vi borde göra dem oftare. Jag håller med. Det är något speciellt med att rosta marshmallows över eld. Och vandringslederna var fantastiska. Jag njöt av att utforska området. Ja. Varje stig erbjöd något unikt, från vildblommor till fantastiska vyer. Jag tror att vi borde planera en till campingtur snart. Det låter som en jättebra idé. Jag ser redan fram emot det. Här är det fler äventyr i naturen och kul med vänner. Lektion 11. Förberedelser inför vandringen. Jag tycker att våra planer för vandringen går ihop perfekt. Jag håller med. Men borde vi ta med oss snacks eller drycker till vandringen? Det är en jättebra idé. Snacks kan hålla energin uppe på leden. Precis. Jag föreslår att vi packar lite granolabars och frukt. Det är utmärkta val. De är både hälsosamma och lätta att bära med sig. Hur är det med drycker? Att hålla sig hydrerad är avgörande. Ja. Jag tar med mig ett par vattenflaskor. Perfekt. Jag ska ta lite elektrolytdrycker. De är uppfriskande. Bra tänkt. De kan hjälpa oss att fylla på vår energi. Borde vi också överväga att ta med en liten kylbox för allt som är lättfördärvligt? Det skulle kunna fungera. Några smörgåsar skulle vara gott till lunch. Ja. En picknick på vandringen låter härligt. Jag älskar den idén. Det gör upplevelsen ännu roligare.
Och vi kunde hitta ett trevligt ställe att koppla av och äta. Precis. En vacker utsikt skulle göra vår lunch minnesvärd. Här är en väl förberedd vandring fylld med läckra snacks. Ja. Låt oss få ut det mesta av vårt äventyr och njuta av varje ögonblick. Lektion 12. Drömma om destinationer. När vi planerar vår nästa resa, har du någon destination i åtanke? Jag har funderat på det. Jag har hört fantastiska saker om Sydamerika. Det låter spännande. Vilket specifikt land funderar du på? Jag är särskilt intresserad av Peru. Kulturen och historien är fascinerande. Peru är otroligt. Maten där finns också något att se fram emot. Ja. Jag har hört att det är ett måste att prova ceviche. Absolut. Och att besöka Machu Picchu skulle vara en dröm som går i uppfyllelse. Det står på min lista över saker att göra. Utsikten måste vara hisnande. Det är de verkligen. Att vandra Inkaleden låter som ett äventyr. Det skulle jag gärna vilja uppleva. Det skulle vara utmanande men givande. Har du funderat på andra resmål i Sydamerika? Ja. Brasilien är också spännande för mig, särskilt de livliga festivalerna. Karnevalen i Rio de Janeiro måste vara en oförglömlig upplevelse. Det skulle det verkligen vara. Energin och färgerna är fängslande. Hur är det med Argentina? Jag har hört att tango är en vacker dans att bevittna. Ja. Jag skulle gärna vilja se en tangoföreställning live i Buenos Aires. Här är det dags att drömma om vårt nästa äventyr i Sydamerika. Lektion 13. Hantera stress. Jag har funderat på hur jag kan hantera stress på ett effektivt sätt. Det är ett bra ämne. Avslappningstekniker kan vara till stor hjälp. Definitivt. Det hjälper mig att rensa tankarna och fokusera igen. Jag känner likadant. Jag tycker att djupa andningsövningar är fördelaktiga. Ja. Att ta djupa andetag kan omedelbart lugna nerverna. Har du provat meditation? Det kan vara ganska kraftfullt. Jag har, men jag kämpar med att hålla fokus under meditation. Det är vanligt. Att börja med bara några minuter varje dag kan göra skillnad. Det är en bra idé. Jag borde öva mer regelbundet. En annan teknik jag tycker om är att gå på promenader i naturen. Att vandra i naturen låter uppfriskande. Den friska luften är uppfriskande. Ja. Det hjälper mig att känna mig mer kopplad till min omgivning. Jag gillar också att lyssna på musik för att varva ner. Det kan vara väldigt lugnande. Musik är ett underbart sätt att koppla av. Vilken genre föredrar du? Jag tycker om klassisk musik. Det hjälper mig att koncentrera mig och slappna av samtidigt. Det är ett utmärkt val. Jag älskar akustiska spellistor för deras lugnande effekt. Här är hur man hittar effektiva sätt att hantera stress och förbättra avslappningen. Lektion 14.
Förstå investeringsrisker. Jag har funderat på att investera, men jag undrar om det är riskabelt att investera. Det är ett vanligt problem. Jag är inte heller säker på riskerna. Jag har hört att det finns risker, men jag är inte helt säker på dem. Ja, det finns risker, men att diversifiera sina investeringar kan hjälpa. Vad menar du med diversifiera? Att diversifiera innebär att sprida sina investeringar över olika tillgångar. Så istället för att lägga alla mina pengar i en aktie, kan jag investera i flera? Precis. På så sätt kan andra gå bra om en investering går dåligt. Det låter som en smart strategi. Det minskar den totala risken. Ja. Det är viktigt att balansera potentiella vinster mot de risker som är inblandade. Har du själv investerat i olika områden? Det har jag. Jag investerar i aktier, obligationer och till och med ett litet fastighetsföretag. Det är imponerande. Hur bestämde du dig för vad du skulle investera? Jag undersökte varje alternativ och funderade över mina långsiktiga mål. Research är nyckeln. Jag borde börja undersöka olika investeringsalternativ. Absolut. Och överväg att prata med en finansiell rådgivare för vägledning. Det är en bra idé. Jag vill fatta välgrundade beslut. Här gäller det att förstå investeringar och göra smarta ekonomiska val. Ja. Låt oss utforska investeringsvärden tillsammans. Lektion 15. Drömma om destinationer. När vi pratar om drömdestinationer kan jag föreställa mig att det för mig är Island. Island låter otroligt. Vad lockar dig till det? Norrskenet och de geotermiska spaen lockar mig. Ja. Norrskenet är en sådan spektakulär syn. Jag har alltid velat se de där dansande ljusen på himlen. Det måste vara magiskt att uppleva. Har du sett några bilder? Ja, de ser surrealistiska ut. Färgerna är helt enkelt hisnande. Och de geotermiska span måste vara så avkopplande. Precis. Att bada i varmt vatten omgivet av snö är en unik upplevelse. Jag kan se det föreställa mig nu. Vilka andra aktiviteter intresserar dig på Island? Jag skulle gärna vilja utforska glaciärerna och vulkanlandskapen. Det låter äventyrligt. Att vandra i en så dramatisk miljö skulle vara spännande. Ja. Och jag har hört att vattenfallen där är fantastiska också. Jag har sett bilder av Gullfoss. Det är magnifikt. Jag vill besöka alla de där ikoniska platserna. Du kommer att ha en fantastisk tid. Island är perfekt för naturälskare. Här är det att drömma om att utforska Islands underverk. Lektion 16. Planera en bilresa. När vi planerar vår bilresa måste vi ta hänsyn till körtiden beroende på trafikförhållandena. Det är sant. Trafiken kan påverka vårt schema avsevärt. Finns det några begränsningar för hur mycket tid vi bör köra varje dag?
Jag tror att det är klokt att begränsa vår bilkörning till cirka 6 timmar om dagen. Det låter rimligt. Det ger oss tid att utforska längs vägen. Precis. Vi vill inte stressa och missa intressanta sevärdheter. Vilka vägar bör vi överväga som kan ha mycket trafik? Stora motorvägar har ofta trafikstockningar, särskilt under rusningstid. Det är en bra poäng. Vi borde kolla trafikrapporterna innan vi åker. Ja. Att använda en navigeringsapp kan hjälpa oss att undvika förseningar. Hur är det med rastplatser? Bör vi planera dem i förväg? Jag tror det skulle vara bra. Regelbundna pauser kan hålla oss pigga. Håller med. Vi kan sträcka på benen och ta snacks under de där stoppen. På tal om snacks, vi borde packa lite inför resan. Utmärkt idé. Hälsosamma mellanmål kan hålla energin uppe. Här är en välplanerad bilresa fylld med äventyr och upptäckter. Ja. Låt oss få ut det mesta av vår tid på vägen tillsammans. Lektion 17. Utforska Banff nationalpark. Jag är så exalterad över vår resa till Banff nationalpark. Jag med. Visste du att det är en del av Unescos världsarvslista för Rocky Mountain Parks? Verkligen. Det gör det ännu mer speciellt. Ja. Den uppmärksammar områdets otroliga naturliga skönhet och biologiska mångfald. Jag har hört att landskapet är hisnande. Vad kan vi förvänta oss att se? Du kan förvänta dig fantastiska berg, kristallklara sjöar och ett rikt djurliv. Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att ta bilder. Du kommer att ha gott om möjligheter. Utsikten är helt enkelt pittoresk. Jag har hört att Lake Louise är ett måste att se. Absolut. Sjöns turkosa färg är fascinerande. Jag vill paddla kajak där. Det verkar vara ett roligt sätt att uppleva sjön. Det är en fantastisk idé. Att paddla på vattnet kommer att bli oförglömligt. Och vi borde också ta några vandringsleder. Ja. Det finns leder för alla nivåer, så vi kan välja det som passar oss bäst. Jag är redo för ett äventyr. Hur är det med djurlivet? Håll utkik efter älgar och björnar. Kom bara ihåg att respektera deras utrymme. Självklart. Jag vill njuta av naturen samtidigt som jag är säker. Nu väntar en fantastisk resa fylld med upptäckter och minnen. Ja. Låt oss få ut det mesta av vår tid i Banff nationalpark. Lektion 18. Souvenirshopping. Titta på alla dessa souvenirer. De har nyckelringar och vykort överallt. Ja. Det är härligt att se så många alternativ. Jag tror jag ska köpa en nyckelring för att minnas den här resan. Det låter som en jättebra idé. Nyckelringar är praktiska och roliga. Precis. Varje gång jag ser det kommer jag att minnas äventyren vi hade. Jag älskar det. Vilken funderar du på?
Jag dras till den som är formad som ett lokalt landmärke. Den är unik. Det är ett utmärkt val. Det kommer att bli en bra start på ett samtal. Hur är det med dig? Funderar du på att skaffa något? Jag är frestad att köpa ett vykort. Jag tycker om att skicka dem till vänner. Det var omtänksamt. Vykort är ett trevligt sätt att dela upplevelser. Ja. De fångar minnen vackert. Dessutom är de lätta att skicka med posten. Har du hittat ett vykort som du gillar? Det har jag. Det finns en med solnedgången över bergen. Den är fantastisk. Det låter perfekt. Det kommer att påminna dig om den här vackra platsen. Jag tror det. Här är det att samla minnen genom souvenirer. Ja. Låt oss vårda dessa små påminnelser från våra resor. Lektion 19. Att välja strandskor. När vi förbereder oss för vår strandtur undrar jag vilka skor jag ska ta med. Jag tror att flip-flops eller sandaler skulle vara perfekta för stranden. Det låter perfekt. Har du någon preferens mellan de två? Jag föredrar sandaler. De ger mer stöd när jag går på sand. Det är en bra poäng. Flip-flops kan ibland vara obekväma för långa promenader. Ja. Sand kan också fastna i dem, vilket kan vara irriterande. Precis. Jag njuter dock av friheten med flip-flops. De är så lätta att ta på sig. De är perfekta för snabba utflykter till vattnet. Sant. Jag kanske tar med båda alternativen. Det är en smart idé. Att ha valmöjligheter är alltid bra. Vilken färg tycker du skulle passa bäst till stranden? Ljusa färger är roliga. De matchar den livliga strandatmosfären. Jag håller med. Jag ska leta efter något färgglatt. Kanske blått eller gult. De färgerna kommer att se jättefina ut mot sanden och havet. Här är det dags att hitta de perfekta strandskorna för vår resa. Lektion 20. Sommarresornas glädjeämnen. Sommaren är en så livlig tid här. Tycker du inte? Absolut. Det är den tiden då flest turister besöker oss. Ja. Platsens energi förändras helt med alla besökare. Jag älskar att se familjer och vänner njuta av sina semestrar. Det gör stämningen livlig och glad. Har du märkt hur många utomhusevenemang som äger rum på sommaren? Det har jag. Festivaler och konserter dyker upp överallt. Ja. Det är ett fantastiskt sätt att uppleva lokal kultur. Vilka aktiviteter tycker du mest om att göra under sommaren? Jag älskar att utforska lokala marknader. De färska råvarorna är utsökta. Det är ett utmärkt val. Och variationen av maträtter är alltid spännande. Jag tycker också om att vandra på sommaren. Lederna är vackra den här tiden på året. Vandring är perfekt. Utsikten är ofta fantastisk från toppen. Precis.
Jag tror att sommaräventyr skapar minnen som består. Här är det dags att njuta av allt som sommaren har att erbjuda.